Og her har vi en fighter fra Larvik Combat Center, som drivet av Kristoffer Heum. Faktisk en god kompis av meg som var her nede I catering og kommenterte med meg I april på Battle Arena I England. Og det vi kan si om Saman at han en skikkelig tøffing. Han drar ned hit alene uten coach og alt mulig. Det krever jo mye bare det. Du vil jo helst ha med deg gutta du har trent med I hjørnet, men det fikk ikke gutta til fra Larvik Combat Center på grunn av at de egentlig ville at han skulle vente lite grann. Men han en fighter, og han valgte å gå kamp I stedet. Han har stått her og varmet opp litt med noen av de norske gutta backstage. Ja, det jo et veldig lite tett miljø I Norge sånn sett, så alle klubber hjelper hverandre når man I utlandet. Og nå har han fått hjelp av Elias og Joachim Tollesen, så man kan vel si at han I trygge hender. Det han, og han får hjelp av mange av frontline-gutta her I kveld. Og for å si det sånn, Chris Heum all over the place og reiser med gutta sine. Når det flere av gutta som går, så han den mest aktive ever du kommer til å se et hjørne, og det samme gjelder innenfor treningsstudio. Så jeg 100% sikker på at selv om Saman ikke har trent så lenge, så han I hvert fall godt forberedt. Og vi så jo han stå og skyggebokse litt her på bakrommet I sted også. Han har skarpe hender. Absolutt, han så lett og ledig ut. Virker det når han kommer inn her også. Ja. Så ser ut som han veldig klar for å gjøre sin debut. Ja, og jeg får også høre her av Heum at han veldig tøff. Og da det Sebastian Fossen som Saman går mot. Vi har ikke veldig mye informasjon om gutta, men det jeg har at Sebastian Fossen, han fra Bergen Kampsportsenter, og Bergen Kampsportsenter har jo også vært representert tidligere her I kveld. Det altså, de et team som drar nedover fra Bergen selvfølgelig, og gutta fokuserer veldig mye på stående kampsport. Ja, ser veldig atletisk ut han også. Også hans debut, om jeg ikke tar feil. Det stemmer. Begge gutta debuterer her I kveld, og det også årsaken til at vi ikke har klart å grave opp så mye informasjon på disse gutta her, som det vi har gjort på mange av de andre fighterne vi har hatt på her tidligere. Men I hvert fall Khalid Saman, han debuterer her I kveld. Sebastian Fossen fra Bergen Kampsportsenter, han debuterer også. Og som man kan se så jo begge gutta I knallform. Ja, jeg må jo bare legge til at det jo nesten litt komisk at vi må dra til England for å gå kamper mot hverandre. Det det. Dette her kunne vi nesten gjort I vår bakhage, enten I Oslo eller ikke bakhage, men I hvert fall I en idrettshall. Hadde vel fortet å kunne vise seg fram hjemme, ja. Ja. Men vi I hvert fall lar dere få se dette her på Battle Arena 5-7 via Nettavisen Plus. Og det jo en trøst når det ikke lov I Norge. Og da skal vi se om Saman fra Larvik kan få til det han skal mot Sebastian Fossen fra Bergen. Her ser vi, oi, starter begge med et spark. Saman treffer. Ja. Og det tydelig at begge to har sparket på plass her. Det ingen tvil om. Absolutt. Begge jobber litt med rekkevidden sin og ja. Åpner med høye spark. Så tydelig at Sebastian vil har en del fine knær der. Ja, han tar mye klær I klinsjen her nå, Khalid. Han Khalid Saman, jeg vet ikke hvordan det med grappling, men han spiser mye gode slag her. Og der ble det støppet, fordi han fikk et kne mot hodet, som da ikke tillatt. I amatør. Da det helt riktig av dommeren å gi Saman en timeout. Får også en lege inn her for å se på det. Man har jo opp til 5 minutter til å hente seg etter at man har tatt imot et ulovlig slag eller spark eller kne. Ja. Og her det også selvfølgelig sikkerheten til utøveren I forsettet, som det I proff-MMA også. Du ser jo tydelig at Khalid Saman har tatt et skikkelig kne til nesa. Han blør veldig fra nesa, men
är synd att det blir sån och du ser Samuel också är frustrerad han ja, vill gå. Och där veiver domaren av kampen och jag regner med att kanske detta kan bli en diskvalifikation på grund av knä. Ja. Det blir spännande att se nå vad de läser upp av officiell avgörelse på denna kampen här. Det är ju en helt korrekt avgörelse av domaren även om det säkert inte var med vilje av Sebastian. Så blir det sån när man kör höga knär att du riskerar det här då. Ja, och du ser ju nu att Khalid Saman han blör kraftigt från näsa så Ja, vi får så höra här nu av domaren att detta är en diskvalifikation på grund av ett olovligt knä. Det är möjligt att Saman Khalid knack näsa där. Det blör väldigt av den näsa och puste med den genom en lång MMA-kamp. Det är en dålig start så jag syns det är en helt grej avgörelse det där. Ja, det är ju egentligen ganska upplagt visst den näsa är knäckt som det ser sån ut så jag syns nästan jag hörte det och då Ja, och för att försvara Khalid Saman lite så var det inte hans avgörelse att stoppa detta. Det var lägena här. Nej, du ser Saman är också väldigt åt han skulle gärna önska han kunde gå vidare och ja. Det är dessvärre sånt som kan ske och kanske lite oerfarenhet från bägge är lite ivriga och då är sånt som händer dessvärre. Ja. En väldigt actionfylld kamp när han pågick. Ja. Jag hoppas att de kan boka den här på nytt kanske nästa Battle Arena. Det hade varit magiskt att sett. Det syns jag faktiskt vi skulle gjort för det var potentialet till att bli en väldigt bra kamp. Ja. Och även om jag har fått höra att Saman Khalid är väldigt färsk så visste han väldigt lite tecken till det här ikväll. Han så klar ut han. Ja, absolut. Han så verkligen klar över. Så det att resa sån in alene utan teamet sitt och allt det kräver ju lite baller för att bruka ett sånt lite starkt uttryck här Sigmund. Absolut och det är ju i vart fall vad ska vi säga? Si? Det är imponerande att göra. Jag skulle märka att jag är lite sån lei meg nå, för jag skulle gärna likt att se dem bägge fick visa sig från det de faktiskt har tränat för att kunna göra. Ja. Här blir det ett litet sånt antiklimax när man må gå och ge sig för det är knä satt en stopper för kampen helt. Ja. Hoppas ju den näsa till Khalid Saman att han inte blev så ille som det så ut där. Det blödde ju väldigt så du på kamera här och hoppas att han kommer hem med näsa I behåll I vart fall. Ja, näsor har också en tendens att gro ganska grejt så länge det är ett grejt brudd så. Är vont att rätta dem ut när du får en sån Mike Perry näsa. Jag vet inte om du så UFC med Mike Perry det. Jo, det var heldigvis inte en sån variant här så Nej, sånn, så. Den så ut att sitta på riktigt ställe I ansiktet efterpå och det är ett gott tecken. Lite blod det tål vi jo, men han slipper nog upp utan någon strikkepinnar upp för att rätta upp det gör han. Jag har hört att det är väldigt ont. Du har inte gjort det för Sigmund? Jag har knäckt näsa en gång, men då slapp jag helvete. Då slapp du strikkepinnen. Jag slapp strikkepinnen. Ja.